Hej allihopa och god morgon och välkommen till ny vlogg. Idag är det måndag den 8 augusti och klockan är 8 på morgonen. Därav att jag är lite trött och jag ska prata lite tyst för att Jespers pappa och Eva ligger där inne och sover. Så att, och jag är vaken, Jesper är vaken, han ska till jobbet och jag ska vlogga idag. Jag tänkte, vi äter frukost med honom. Jag brukar nästan aldrig äta frukost med honom på arbetsdagar. För jag brukar inte, jag brukar gå powerwalk. Men jag tänkte äta med honom idag. God morgon! God morgon! Jag vloggar ju idag. Du vloggar? Ja, för man måste säga god morgon här. God morgon! Får jag be dig om en tjänst då? Att göra en sån kopp kaffe till mig med. Jag kan prova! Du har kaffe? Jag kan prova. What the fuck? It's going on with the world. Men när jag såg att du gjorde den där, jag bara, jag kanske också ska smaka. Kan du ta en lite mindre om det? Nej. Vill du ha? Jag vill ha samma som du. Okej. Okay. Ja. Får du typ dricka upp det också? Jag ska dricka upp. Nu sitter jag här i bilen med min pappa, för vet ni vad som har hänt? Oj, förlåt. Du kan säga hej igen. Hej, hej. Jag bara avbröt dig. I alla fall, efter Jesper hade gått och jag skulle starta min dator och skriva ett blogginlägg. Vet ni vad som hände då? Ingenting hände, vad arg jag lät. Och ingenting hände för att min dator startar inte. Alls. Överhuvudtaget. Så här sitter jag utanför Elgiganten, så jag ska gå in till Elgiganten och gråta lite och säga min dator fungerar inte, och förhoppningsvis kan de laga den, och kan de inte det så får jag gråta lite till och faktiskt paya upp och köpa en ny. Jag har bokat 2 utomlandsresor den här månaden, så att jag har inte riktigt, eller jag har råd att köpa en ny dator, men helst inte om man säger så. Jag vill ju flytta hemifrån också. Men nu går vi till Elgiganten och så får vi hoppas att de samarbetar med mig. Alltså att de säger, det är inget fel på din dator, man gör bara så här. Jag är jättestressad, jag får typ ont i magen. Det gick skitdåligt där på, min dator är helt död, så jag måste köpa en ny. Och jag kände inte för att slänga fram typ 25 000 just nu, vilket den datorn jag behöver kommer kosta. Så att jag har grinat lite. Jag satt inne på Elgiganten och grinade. Men nu står jag här vid torrschampot på Åhléns som ska köpa på köpet. Visste ni att de här är veganska? Ser ni? Nej, jo, där. Vegan. Jag brukar köpa den här i alla fall. Jag tycker den är bra, jag brukar köpa original. Men jag vet inte om jag ska köpa någon annan den gången. Jag tar den här Floral Flirty den här gången. Den är bra. Kan rekommenderas, kan rekommendera. Nu är klockan 12:16 och jag står här. Och bara embracear att jag bor i Stockholm, att det är jättefint och njuter. Jag ska i alla fall till Kungsholmen nu och fixa fransarna. Jag gjorde det hela tiden förut, för 1,5 år sedan. Och sen från ingenstans blev jag jätteallergisk mot fransarna. Alltså så här allergisk att mina ögonlock blev så svullna att jag kunde inte titta rakt fram. Så jag slutade med det. Och sen nu, och sen, det var förra året. Och sen samma år så blev jag också jättepollenallergisk. Jag har aldrig varit pollen förut. Jag ska försöka sätta en bild här hur mina ögon såg ut. För det var sjukt, alltså jag var jättepollenallergisk. Och det här året har jag inte varit det, konstigt nog. Så att det var liksom ett års grej. Men jag mådde väldigt dåligt förra året. Och jag var sjukskriven största delen av året också. Alltså, så att sista året i gymnasiet så gick jag nog bara i skolan kanske 3 månader av hela året. Och sen pluggade jag mycket hemifrån, för jag mådde jättedåligt i alla fall. Men vi behöver inte gå in på detaljer om det. Det kan jag berätta om någon annan gång, om ni har lust och om jag har lust. Jag hoppas på det bästa, och just nu hoppas jag bara att det kommer gå att sätta på, för att man ser säkert inte den här kameran, men mitt öga känns, det gör jätteont. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag fick som
Men alltså grejen att jag har inte problem egentligen att köpa ny data, för jag vet att jag måste göra det någon gång, men jag ska fortsätta med YouTube. Men det var det att min dator liksom gick sönder så tvärt att det blir så bråttom så här, men jag måste köpa ny dator nu. För jag jobbar ju ändå med mina sociala medier. Och lever man på sin blogg, då är det liksom ett måste att man ska ha en fungerande dator. Och grejen är att den datorn som han då i butiken tyckte jag skulle köpa, alltså den som egentligen är ett snäpp bättre än den jag hade nu, den ligger på 24 000. Och då bröt jag ihop och jag blev helt svettig. Jag bara 24 000. Att spontant köpa en dator för 24 000 från ingenstans, liksom oplanerat, det är ganska mycket pengar att bara kasta upp så. Så att, ja, jag blev lite ledsen. Ja, ja. Det får vi ta någon annan då. Så, nu är jag, har jag gått av bussen och jag är på väg till Beauty Lounge Stockholm. Och det ligger på Hantverkargatan 31. Jag tror i alla fall det är 31 om jag inte minns helt fel. Nu har inte jag varit här på typ ett år. Så, nu är vi hos Elisabeth. Och här ska jag ligga. Och här är Elisabeth som gör mina fransar. Hej! Och så här ser det ut här. Nu ska det här bli fint. Men ni får se efter när det är klart. Det blir jättebra. Titta! Nu får du berätta vad vi har gjort också och vilka längder vi har. Vi har gjort volymfransar på Ellen, ganska naturligt. Och har använt C-fransar, en C-böjning som är lite lättare böjd. Mm. Och upp till 13 mm har vi kört. Och den är ändå ganska långt. Ellen har väldigt långa fransar i sig själv också. Ja. Nej, jag måste skara på dem i alla fall. Nu är klockan 24. Och jag har precis kommit från Elisabeth på Salon Beauty Lounge där jag var och fixade fransarna. De hade synt så bra där, men det blev verkligen så fint. Eftersom jag har varit allergisk tidigare så satte hon inte lika så jättemycket frans, utan hon satte typ på var tredje frans istället för varje frans, just för att ifall jag skulle bli jätteallergisk nu så, ja, så här är liksom inte lim på varenda frans som jag har. Men jag är i alla fall jättenöjd och jag, alltså, jag är fylld med ny energi nu efter att jag har fått vara hos Elisabeth. För hon och jag är som sagt väldigt bra kompisar. Och nu när inte jag har varit där och gjort fransar så har vi typ inte sett särskilt mycket. Så det är mycket ketchup och det var jättemysigt och det var jättekul. Nu är jag i alla fall på väg till gymmet. Jag är inte anställd på gymmet, men jag jobbar på gymmet när de som äger gymmet inte är där. För att jag är väldigt bra kompis med de som äger gymmet och eftersom att jag precis bor på gymmet, så jag sagt det att när de inte är i Stockholm och så när de är på semester eller när de är uppe på de andra gymmen de har uppe i norr, då tar jag över, så då jobbar jag på gymmet. Så egentligen, ja, jag är som sagt inte anställd, utan jag extra jobbar där när gymägarna helt enkelt inte är i Stockholm. Så jag ska jobba nu klockan 4 till klockan 22 ikväll. Jag gör där att jag gör egentligen, jag sitter vid datorn, jag gör gymkort, jag tar hand om shoppen som vi har där. Jag kan visa er shoppen nu när vi kommer in. Och så städar jag allting. Och gymmet är väl typ 1300-1400 kvadratmeter, så det är ganska mycket att städa. Jag städar mycket. Snackar med mina vänner och mina medlemmar på gymmet. Och ja, det är helt enkelt rätt kul att jobba där, om man säger så. Förutom att städa då, men allt annat är kul. Nu har jag öppnat upp här på gymmet. Sen här är det repan jag jobbar, och här är shoppen som jag pratade om. Så vi säljer lite bättre bodys, lite av egna kläder och sen massa kosttillskott. Jättemycket. Sen så säljer vi lite drickor och sådana grejer. Men när jag kommer hit så är det första jag gör, dels ja, att jag öppnar upp repan här. Och sen så brukar jag gå och städa toaletterna. För att det gör jag både när jag kommer hit och innan jag ska gå hem. För att det blir äckligt så jäkla snabbt på sådana här allmänna toaletter så att säga. Så det finns tre omklädningsrum här och vad blir det? 5 toaletter. Så att jag gör rent alla toaletter när jag kommer och sen även så sköljer jag av duscharna. Så nu har jag städat igenom typ allt det jag ska städa igenom. Nu har jag kommit och nu ska jag käka Mellis. Så att jag har faktiskt köpt med mig till Mellis
den här standard nu som jag brukar käka till frukost. Och hallon. Så det får bli mitt mellis. Sen har jag fixat matlåda som jag ska käka till middag sen. Men jag känner att jag behöver någonting redan nu. Nu är klockan 8:30 på kvällen och jag ska fixa middag. Jag har mat här. Och det är en gryta, en vegansk gryta. Men då gjorde jag i alla fall en gryta igår som jag förberedde. Och den är jättegod. Det här är typ min favorit, eller min favoriträtt. Men kindish, en av mina favoriter. Jag har ju en gång tidigare gjort en video där jag lagade vegansk mat. Den kan ni se här. Jag sätter ett litet kort här. Eller ett sånt där i, så tryck på i om ni vill komma till den här videon sen. I alla fall där jag lagar vegansk mat. Och jag tänkte höra mer om ni vill att jag ska göra någonting liknande med den här maten kanske. Eller kanske inte just den här grytan, men någonting mer veganskt. Jag skulle i alla fall tycka det var kul. Och den här grytan som jag har lagar här, den länkar jag receptet till i min beskrivning, så att ni också kan prova den. Och jag rekommenderar den verkligen, för den är asgod. Hej hörni, nu är klockan 9. Jesper kom precis hit till gymmet. Han är där ute och tränar. Så att jag precis instruerat honom och lagt upp ett pass om han ska träna armar tills jag slutar på gymmet. Och jag ska börja städa nu igen. Åh, jag känner att den här vloggen var ju tråkig, för jag jobbar på gymmet, det är typiskt. Nej, jag skojar, det är skitkul. Jag vet att ni älskar att kolla på när jag städar. Hej! Nu är klockan 11 på kvällen. Och vi är utanför huset. Jesper har tränat. Och jag har äntligen städat klart. Jaha. Ska du inte säga vad du tränade? Det var disco. Alltså armar. Och gick det bra? Det gick bra. Och vad... Pallade äpplen från grannen. Nej, jag skojar bara. Nej, från hemmaträdet. Det var faktiskt gott. Hemmaträdet. Jag känner i alla fall att jag tycker det är väldigt skönt att den här dagen börjar ta slut. För att den har varit jättedålig. Förutom när jag var på salongen hos Elisabeth. Allting annat var dåligt på grund av datorn, för jag blev så ledsen. Nej, men min dag kanske inte har sugit så mycket som jag precis sa. Det var bara det. Det var... Jo, lite jag haft. Inte en så jättebra dag. Och jag hoppas i alla fall att den här vloggen blir bra. För att jag känner själv att jag har varit lite nedstämd. Och jag har städat i halva den här vloggen. Men! Vi ska göra dagens fråga! Ja! Se, ska ta fram den bara. Så, dagens fråga idag är från Carolina Örn. Och hon säger så här: du har blivit min favorit-youtuber, älskar dina vloggar, du är bäst. Men har en fråga: hur länge har du och Jesper varit ihop? Och först... Alltså jag blir jätteglad, för alltså på min senaste vlogg då är det så många fina kommentarer, så att jag har typ läst kommentarerna kanske 10 gånger, alltså allihopa, och bara ni är så fina. Men hur som helst, jag och Jesper har varit tillsammans i 5 år i september. Eller hur, Jesper? Ja, någonstans. Och han har inte ens tröttnat på mig än. Det vet du. Så det var svaret på dagens fråga. Jag ska avsluta den här vloggen nu. Ännu en gång, I'm sorry for the bad mood. Men nästa gång ska jag vara gladare igen. Så, till next time. Eller förresten, innan jag säger det. Om ni tyckte den här videon var bra så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Även om den var som den var. Och till next time. Ha det bäst. Hej då. Hej då. Hej då.